Uppgift nummer 7. Ett taxibolag tar betalt med en fast avgift på 28 kronor och en rörlig kostnad på 15 kronor för varje kilometer du åker. Så kostnaden att åka taxi, oj, vad var det? Är lika med fasta som är 28, den ändrar inte sig, plus beror på hur många kilometer ska du åka, är 15 kronor varje kilometer. Mm. Och vi pratar om den här kronor då. Okej. Vi ska svara på de frågorna. Hur mycket kostar det att åka 10 kilometer? Så kostnaden är lika med 28. Och därmed 15 kronor i 10 kilometer. Så den ger oss 28. Och därmed 150. Så har vi 178 kronor. Var det 28? Ja, det existerar inte den mer. Det är dyrt att åka taxi nu för tiden. B. Kostnaden för Irinas taxiresa blev 148. Hur långt åkte hon? Så K är 148. Så skriver vi 148 istället av K. Så har vi 148 är lika med 28. Och därmed 15x. Jag vill inte 28 där, så subtraherar jag båda led med 28. Så får jag den här 0, 15x. Så vad blir den här nu då? 0, 20, 120. Det blir därmed 15. Det blir därmed 15. Så har jag, om det är svårt för er att dividera det direkt, ni kan dividera båda med 5 först. Så får ni 2. 24 dividerar med 3. Så har jag i B nu då. X är lika med 8 kilometer. 24 dividerar med 3. Mm. 12 dividerar med 5 är 2. Sen då har vi 20 dividerar med 5 är 4. Det blev bra. Nu är det C. Skriv en formel för den totala kostnaden i kronor när du åker x kilometer. Jag har skrivit med K, men jag skriver nu därför de vill att vi ska skriva med I. Det är exakt samma. Jag ändrade bara 15 skulle vara där. K med I.